låt som heter Bränt barn. Hallå, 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 hallå. Vad mycket ja, distant är. Ja, vi kanske, nu är det flickor som sjunger. Hallå, rassar på bas. Hallå, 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 hej. Hallå, hallå, ja, hallå. Ja. Hör ni mig nu? Ja. Thank you.
att han slår hårt och bra.
uppe i månen och svävar någonstans. Ibland kan det hända att man längtar efter att komma ner hit. Och faller fram. Oftast. Så den här låten kallar vi för att sitta på månen. Sitta på månen. Thank you.
duktig. Men ni behöver inte gå för det alltså. Det kommer sen ta natten att det här. Sen handlar om ensamhet. Jag ligger ensam på mitt rum. När jag känner mig så dum. Nu startar hon. Den bästa joken. Finaste gitarrmärket. Titta ordentligt, då är det alltid fel. Bra. Det här blir också någon kille som heter Jocke skrivit den. Thank you.
Okej, vi kör en ny låt. Nu får vi passa gjort. Dolda transaktioner som människor får sig medan. Inte pengar alltså, man säger transaktioner istället för kommunikationer. Det finns ju en massa dolda här i var. Oh,
en låt för dumma pojkar, fast det finns det väldigt få. Det finns några. Jag får se. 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 Jag får se.